en kommentar som jag fick när jag visade hur man avslutar applikationer på en iPhone och på en Windows Phone var att man egentligen inte behöver kunna avsluta applikationer på en iPhone. Och det är därför att den funktionen är så dold då. Och det är faktiskt en vettig poäng. Men det kan vara bra att funktionen finns om du kör många tunga spel eller om du kör appar som liksom lever i bakgrunden, som till exempel mediaspelaren. En annan kommentar som jag fick var att den här tillbaka-knappen skulle vara lite för lätt att komma åt. Men det är bara när vi befinner oss i applikationens startskärm och inte har någon osparad data som den verkligen betyder avsluta. Om det är så att jag gräver mig djupare ner i en applikation, till exempel att jag vill skriva en tweet och sen så ångrar jag mig, då betyder tillbaka att jag stänger tangentbordet och stänger editorn. Och sen i det här läget så betyder den att jag avslutar. Skulle det då vara så att jag har osparad data i en applikation, då får jag en fråga om jag vill avsluta. Så det är inget problem alls. Och den sitter inte så att man trycker på den av misstag. För att växla mellan applikationer, om jag nu startar Twitter på båda. Och när de har laddat upp så tar jag och startar Facebook på båda. Så kan jag snyggt och elegant växla mellan applikationerna, men på Windows Phone kan jag dessutom se vilket state som applikationen befinner sig i. För att växla mellan applikationerna på min iPhone så går jag till startskärmen, dubbelklickar och sen så klickar jag på den applikation som jag vill växla till. Vi ser som sagt vilken state applikationen befinner sig i. Jag trycker på startknappen, jag håller nere tillbaka-knappen. Och jag kan se vad jag höll på med sist. Jag tar och växlar till min Twitter-applikation.